Ja, Joakim Norberg, stort grattis till det silveret du har där runt halsen till att börja med. Tackar, tackar. Kan du beskriva hur känslorna var när du plockade hem det där? Det blir ju en blandning av liksom utmattning, eufori och lättnad i någon slags cocktail där direkt efteråt. Så att, det var otroligt skönt, för det är en lång tävling. Det är ju många moment att gå igenom. Där man liksom måste ladda om och hämta ny energi. Så att man är rätt slut efter den där sista finaldelen. Samtidigt så är det ju så att när man går in i den guldfinalen, guld-silvermatchen, så vet man ju att man minst har ett silver. Så att man är ju glad redan när man går in, så att säga. Men samtidigt vill man ju kämpa om guldet där i den matchen. Du har dubbla VM-guld från 2014, men hur högt rankar du det här paralympiska silveret? Ja, det är alltid svårt att jämföra olika prestationer. Det var ju mitt första VM också. Och där gick jag in i sportpistolsmatchen med att ha tagit kvotplatsen i luftpistol då några dagar innan. Så jag hade gjort en bra prestation i luftpistolen och hade uppnått mina mål då redan. Så att då kunde jag ju på något sätt kliva in den matchen vid det tillfället avslappnat. Men VM, guld är guld, det är jättestort. Men jag rankar nog det här silvret större ändå, för att tävlingen är så mycket mer än den sportsliga prestationen. Det är så stort runt omkring. Det är så enormt stor skillnad i responsen som jag har fått efter det här silvret jämfört med guldet som jag tog på VM. Fått så mycket hälsningar och gratulationer hemifrån, vilket är fantastiskt kul. Från naturligtvis nära och kära och folk inom skyttesporten, föreningarna, från jobbet, till och med leverantörer, kontakt hos leverantörer som man har kontakt med. Så att, det har varit fantastiskt roligt. Det har bara rasslat in hälsningar och gratulationer. Jag har inte varit inne på Facebook än, men jag såg att det var väldigt många. I och med att du har en tävling kvar, kanske det är kanske lika bra att kolla allting nu. Nej, men precis. Jag faktiskt medvetet ska hålla mig ifrån att gå in och läsa allt för mycket. Försöka hålla mig kvar här i Rio mentalt och ta det när jag kommer hem sen istället. Om vi backar bandet ungefär 10 år, så var du med om en mountainbike-olycka. Mm. Kan du berätta lite hur den förändrade ditt liv? Ja, då när det hände så var det ju naturligtvis helt liksom, ja, det vände upp och ner på allting. Man levde liksom ett normalt alltså svenssonliv med småbarn, och sen när det här hände så, ja, jag visste inte ens om jag skulle kunna komma tillbaka och jobba egentligen under en period. Och det som har förändrat kanske mest, eller liksom som har påverkat mig mest i min vardag, det är inte det man ser, liksom den mitt funktionshinder i armen, utan det är ju mer de nervsmärtor som jag har, en kronisk nervsmärta i handen, som egentligen under 3 års tid efter olyckan så har jag gjort flera ingrepp och utvärderat olika metoder för att försöka få till bukt på nervsmärtorna utan att egentligen lyckas. Så att de har väl påverkat mig mer, ska jag säga, än det fysiska funktionshindret som alla ser. Och idrottandet för och efter olyckan, hur har det förändrats? Ja, innan jag har ju alltid hållit på med idrott på något sätt. Det har alltid varit en, liksom, en viktig del, även om det inte har varit på elitnivå. Men jag höll ju på med framförallt löpning och mountainbike då, innan olyckan. Jag hade väl som mål att springa New York Marathon. Det var då det jag liksom tränade för då. Och då gick ju det i stöpet, och som jag sa, under 3 års tid så största delen av mitt liv gick ut på att försöka komma tillbaks och försöka hitta lösningar på att liksom få bort nervsmärtorna, som naturligtvis påverkar en jättemycket om man omkring har jätteont hela tiden. När jag hade gjort 3 olika operationer för att göra det och utan att lyckas, så kände jag att nu orkar inte jag vara patient längre. Nu orkar inte jag hålla på med det här. Nu tar jag det här och försöker liksom lära mig leva med de smärtorna istället. Och en del i att försöka liksom hitta tillbaks till liksom normalisera livet var att hitta
nya sysselsättningar, nya idrotter som jag tyckte om, som jag kunde utföra på ett bra sätt. Visst, jag kan springa nu också, men det är svårt att få ett bra löpsteg. Även om jag har sett faktiskt några på, i byn här som har liknande skada och som har en såg ut som en bra lösning. Jag hann inte stoppa honom. Folk lyckas ju både med det och ja, men faktiskt, man får rätt mycket inspiration när man ser allas olika funktionshinder här i byn och hur de hanterar det. Alltså det är så mycket hjältar där inne så att det är helt otroligt. Hur viktig har sporten varit för dig efter olyckan? Jätteviktig ska jag säga. För min självkänsla, min liksom just där normaliseringen, att komma tillbaks från den olyckan och känna att man är liksom på banan igen. Det ger väldigt mycket energi och glädje att känna så mycket fantastiska människor. Det har gett mig chans att resa hit och till många andra tävlingar, så att skyttet har ju betytt otroligt mycket. Vad skulle du säga till personer som funderar på att börja med paraidrott men kanske drar sig lite för det? Det är bara prova så mycket olika grenar man har möjlighet till. Jag menar, jag hade ju inte en aning om att skytte var min grej. Det var någonting jag upptäckte liksom när jag var 40 plus. Så att det är bara ut och testa. Var inte rädd. Kan man säga att olyckan för 10 år sedan ändå har fört med sig vissa positiva bitar? Absolut, det kan man göra. På vilka sätt då? Ja, jag skulle inte sitta här om det inte var för olyckan. Jag tror aldrig att jag hade börjat med skytte om det inte var för olyckan. Så att absolut, det finns en viss tröst i det. Nej, och jag går inte omkring och känner mig liksom, tänker på att jag är funktionshindrad eller begränsad på något sätt. Jag lever ett bra liv. Hur är du att kalla succédebutant som 48-åring? Jag har inte tänkt på det på det sättet, men det är ju kul. Det är kul om man kallas igen. Stort grattis till silvret. Tack så mycket. Tack.